Ja, då släpper vi iväg dem då. Är det så att Dahlgren är inte med i starten? Istället då så är det väl, jag tycker då, Mattias Johansson nu. Linus Svensson kommer på ytterkanten här. Då får han en liten bröstvärdare i baksidan. Och så har vi en 75 som parkerar ner i skottbrillet. Där kommer han nog tyvärr inte upp igen. Väg som oftast är senväg på innerkanten här. Ja, då har vi gul flagg för Magnus Karlsson då som pratat med Gunnar Svan om den här nya träinspirerade maskinen. Magnus Karlsson kommer ut ur bilen, där ser jag i alla fall, och det enda jag kan se är att han har träsmak. Fortfarande då Linus Svensson som är framme i tätet för Stefan Eriksson. Simon Heike Bohman på tredje, Dahlgren på en fjärde. Som att det blir hitänger för Linus Svensson. Eriksson kan inte närma sig, i alla fall inte den sista kurvan här, utan nu bryter poäng till Linus Svensson. Eriksson på sina plats, Simon Norman på tredje.